Herlig Bertelsen, du har samtidig just tapt 2-0 mot HP. Hvordan opplevde du det den? Jag hade vi spelade en gång dist. Hade tävlat med bara dist men hade ganska det som fyller bottlen och det är att man tappar. Så jag tror med att det var ohäpnare i det. Ja, det är alltid outjust oss. Vi hade bättre upp på vår. Nu är så en av de runt och herren alene efter hantene och här vi tar kai hur vill långt upp jag stiga tallen. Är en sån distriktsmus ner tar kai ligger ut tänker inte är en nervös än tar det lite långt fram. Ja, det är ganska lite trustakt löten vill inte så ner det. Och vi tar bruk för stion till att de Linus mer ner för de visar sig få stin och andra knacka. Men jag tycker att jag hade vi skulle bruka den disten till några positivt. Vi spalde väl och kom till chanser så vi skulle bitcha på det. Nu nämnde själv att stin att vi det kunde är vi få oss det alltså hur upplever du stövna jag har är det väl i vanta eller hur ser det? Jo, vi skulle tacka stövna som är öliga allvarligt. Vi måste få stin nu för att komma väck henne. Så jag tar var man att det är sista disten komma. Så kan allt hända.